Hej allihopa! Och välkomna till MT Lindholms husbil och äventyr. Nu är det dags att fara igen. Vi far och far och kommer aldrig fram. Vart ska vi fara den här gången, Thomas? Ja, vad tycker du? Ja, vi har ju tittat på våra lappar. Men de var ju mycket norrut och vi fick ju för oss att vi vill åka söderut. Ja, söderut kör vi. Förbi Söderköping och neråt. Så det blir jättespännande. Ja, så häng med. Får vi se vart vi hamnar. Gilla, tummen upp, allt det där som du brukar göra. Så hörs vi. Levde hem till Lindholms hov, var de var gladare. En man och hans fru band starkare än stål. Tillsammans reste de långt och nära, överallt den nådde framåt. I sin husbil ett minitjus på jul, där satt och drömde om äventyr och kul. Från Norrland till Skåne, över berg och hav, de såg så många platser och mötte främlingar av varje slag. MT Lindholms äventyrsfestival, i sin husbil inom skogar och fjäll när de far. Sångar eko genom dal och dagiga äg, MT Lindholms husbil och MT. En saga som aldrig spelar är. Det blir nog bra. Ja, det tror vi. Ja. Så väldigt nära vattnet. Ja. Och så får vi en egen liten gräsmatta här utanför. Nu är vi på plats. Ja. Var kom vi? Ja, var kom vi? Stegeborg. Stegeborg? Vad är det för något? Vad är det för ställe? Stegeborg. Jag vet att det finns ett... Slottsruin. Ja, just det. Tänker jag. Vi gillar ju slott och herrsäten. Ja, det gör vi. Ja. Den här är kanske inte så mycket kvar av dock, men den är ju ändå sevärd och det är otroligt vacker natur här. Så vi tänker ju att vi ska väl ta en liten sväng runt sen i bygden och se vad vi hittar. Jag vill nog kunna visa er lite grann smått och gott härifrån. Lite kyrkor och lite borgar och kanske granater, jag vet inte. Sen måste vi säga att det är en fantastiskt vacker ställplats på det här stället. Så att har man inte varit här så kan vi ju verkligen rekommendera den här platsen. Ja, det är jättefint. Ja, ja. Och framförallt nu när det är soligt och fint, precis vid vattnet. Superbra! Men vi ska nog ta fram en liten komma fram grej här. Så att nu får vi hänga på sen.
bada. Ja, det är en badstege. Jaha, trevligt. Här är jättefint. Det är små stugor också, eller? Ja, det kan du säkert hyra. Ja. Jättegulliga stugor här vid vattnet. Och här i bakgrunden ser ni ju även Stigeborgs slott då. Eller ja, borgen i alla fall. Och så är det ju själva båthamnen här. Ja, ja. Jättefint. Du har halt här eller? Nej, inte. Lite otäckt här. Jag som är lite höjdrädd. Fast det var inte jättehögt. Kan vi simma? Ja. Absolut. Det är toaletter i alla fall. Mm. Jag tror det var att man skulle ha en kod. Var det där eller? Mm. En kod som man får på ett mejl. Mm. Ett mejl eller ja, ett sms mail. Eller? Nej, mejl fick jag den på. Mejl var det. Här, man får inte fiska. Ser ni där? Här är fiske förbjudet. Vet jag inte om du tillhör toalettens budskap eller? Nej, det tror jag inte. Utan vi går in här och kollar då. Hittar du en kod eller? Ja. Sådär. Här var det ju skapet fräscht faktiskt. Det är ju så fint va? Det är några toaletter. Ja, jättefina handfat. Handfat. Och sen går man runt hörna som man duschar. En, två, tre. Ja. Kan vi se? Vi kan kolla på en dusch. Här är det någon som har glömt en strumpa. En strumpa? Uh-huh. Är det någon som ser till den här strumpan så kontakta gärna och säg något i kommentarer så kan vi vidarefodra. Strumpan, nej, det tänkte jag nog inte göra. Nej, nej, varför inte? Och så är det fler stycken här. Två handfat och sen tre duschar till. One, two, three. Mm. Ja, det var ju fantastiskt fint. Och kolla här. Kolla här uppe. Mm. Här var det lite fräckt faktiskt. Det är som ett torn. Men kanske en fil. Här är toalett. Här är en till toalett. Där ser du nu. Ja, vi är färdiga i alla fall. Så att nu går vi vidare på en liten tur kanske. Ja. Vad ska vi dra då? Ja. Ska vi gå upp här eller ska vi gå upp till den här borgen eller? Till borgen? Ja. Mot borgen! Vi bor ju där borta. Jag tror vi ser våran där, precis där vid huset. Ser ni det? Jag ser om jag kan zooma in den. Ja, oh, där. Bakom det grå planetet. Ja, precis. Där har vi det. Och det finns jävligt ställplatser här borta, över bron. Mm. Och det är samma sak här, att du betalar. Alltså man kan ju gå in på betala.stigeborg.se och så väljer man en ledig plats. Och så kan man betala direkt som de står här för att man ska kunna få en säker plats. Då. Kort eller swish? Ja. Och sen parkera. Ja. Och free wifi. Finns ju här då. Mm. Och det finns information på svenska och på engelska. Och man kan ju boka i förväg plats om man vet att vi kommer hit imorgon. Ja, ja, precis. Så man är garanterad den plats. Ja, det här är också fina platser. Mm. Det är lite finare. Det här var jättefint. Eller hur? Är det finns egen vatten här. Nej, det är det nu. Vattna buskarna, ja, det... kanske kan låna lite. Ja. Det här var jättefint. Det är också bokningsbar. Ja, det är det.
Och den var ju nästan bättre. Ja, jättefin. Ja. Kanske var dyrare, jag vet inte. Nej, det vet jag inte. Det tror jag inte. Jag tror det var samma priser. Där, S1. Ja. Ja. Det är nära vägen i och för sig. Men det är ingen trafik här eftersom vägen liksom tar ju slut. Och sen är det ju nära till borgen. Ja. Och jättefina platser med lite, ja, det är som häckar. Ja, det är lite, ja, kolla här. Ser ni? Jättefint. Jag vet inte om man kan klicka så där. Nej. Man klickar så där. Nej, jag vet inte. Vart är jättefint. Ser ni? Nej, dålig kameraman. Vi får bättra oss på det här, tror jag. Där borta ligger. Här borta ligger ju. Men det ser inte ni. Nej, för ni ser bara oss. Men det gör ingenting. Det är ju fredag. Nej, jag vet inte. Det är bara att det är onsdag. Det är onsdag. Ja, vi skippar det där. Men det går bra ändå. Ja, det är tomt. Här står det. Entré till slottsruinen. Mm. Entré till Stegvall och slottsruin. Efter betalning får du en streckkod. Den används i läsaren vid bla bla bla, rotationsgrinden. Pris för vuxen person 40 kronor. Ja, och när jag var här sist då var det alldeles gratis. Ja. Då fanns det inte ens ett staket runt. Nej. Det var tidigare. Ja. Ja, men då går vi över. Då betalar vi väl? Ska vi gå in och betala? Ja, eller tänkte du planka? Här plankas inte. Nej. Och Len betalar. Det är inte ofta, men det händer ibland. Men då måste jag ha... Det är sjukt skönt. Vad ska jag hjälpa dig? Ja, för jag har inte med kortet, men man kan göra med telefonen, va? Tryck här för betjäning på svenska. Ja, men man måste ju blippa. Man kan det här är bara, här blir bara konstigt, så att ni får återkomma när vi är klara. Ja, nu är vi klara med de här förbaskade betalningarna. Jag menar, jag sa ju förut när vi kom hit att det inte ofta hon betalar. Och nu, ja, hon skyller på sin tumme. Jag skulle ha någon jävla skit på telefonen, tumme av tryck, och det funkar inte. Det går inte. Nej, jag går inte på den mer. Min telefon tar inte emot sin egen. Det är som vanligt. Och det kommer inte någon kvitton här, sa Madeleine. Här kommer inga kvitton. Vad lustigt. Det är ju där kvittorna kommer. Nu ska vi gå in i den här grinden. Där nere har ni färjan förresten. Ja, kom in då. Fort. Det är fantastiskt. Hon kom in också. Det hade ju kunnat gå en kvitton om man trycker ihop sig. Nej, det har du skärpa det här. Håll in magen. Ja. Och, kolla här då. Campingen där nere. Det tillhör en kursgård som jag var på. Vad hette det? Konfirmera sig heter det. Ja. Där hade vi konfirmationsläger och då bodde ju faktiskt jag i Södertälje. Ja, det är över 40 år sedan. Ja. Så det är ett tag sedan. Ja. Då var det inget stängsel. Nej, det var camping där också. Campingen var kvar. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Tänk att det här är, vad var det, 1400-1500-tal eller? Jag vet inte, det står säkert en skylt. Där är ingen skylt. Nej. Jag tänker att det står någon. Ja, men vi fortsätter knata på här. Vad ska du göra nu då? Ska vi göra? Okej, okay. Jag går också då. Jag måste bara vända på kameran. Nej, inga näsor här. Här är konstiga grejer då. Här är som, jag vet inte, små rum som inte finns. En liten, det kanske var utedass eller något. Här står det. Här står det en inskrift. Vad är det för något? 1913. 17/6. Gustav. Kanske Gullavö. Ja, det kan det vara. Ja.
Om han skriver in något. Eller han kanske påbörjar arbetet. Restaurera skiten. Ja. Här inne har vi någon skylt på. Det här är det här. Kan det vara alla kungar eller drottningar? Ja, här har vi ju. Alltså, den är från 900-talet. Det är ju ganska länge sedan. Pålspärrarna. 1200-talet. Så Johan den tredje. Så att här står ju nästan hela historien om det här. Gustav Vasa har ju varit här också. Ja, men kom hit för tusan och kolla på det här. För det här är jättespännande. Jaha. Tapeter från Gustav Vasa. Denna hade regerat i 20 år, men förväntat sig att det var en backis uppror var. Ja, nu är vi på vägen i bageriet. Och bakom man här tror ni? Och här är ju fräcka grejer, för att det här är med Tre Kronor och de här lejonen. Jag tror vi även har det på vårt nuvarande slott. Det är väl riks... Ja, precis. Riksvapnen. Mm. Nej, ska vi med upp i tornet eller ska vi prova? Nej, jag vågar inte. Oj, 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 oj. Det är en trätrapp. Nej, det där vet du tusan. Det är en trätrapp. Ja, jag vet inte. Jag vet inte om jag vågar. Får man gå här? Ja, för annars hade det rörs med det. Usch, vad läskigt. Det är ju jättestadig. Nej, fy fan. Man är inte stadig. Hur går den svängen här? Jag känner hur det rasslar under mina fötter. Nu kommer jag upp i en stor sal här. Vad är det för sal? Här. Sal. Kolla. Där uppe i kupolen. Som man ser. Vilken utsida är det? Vad har du? Ser vi nästan till oss. Ja, vi ser våran bild där borta. Om man åker ditåt som vi tittar åt nu så kommer man till Söderköping. Alltså ni vet så är jag jättehöjdrädd. Så det här var en bedrift av mig, det måste ni faktiskt hålla med. Nu är vi tillbaka ner på backen igen, skönt. Ja, väl Lönnkrogen, Galne Galten. Anno 1390. Är vi välkomna dit eller? Är det någonting här? Hoho! Galne Galten! Han var inte hemma. Vilken tur vi har. Just det. Det här var ju trevligt att sitta. Det är lite långa rövlopper. Han tände lite ja, ljus. Häftiga kronor. Ett par kronor som han försökt få till i gammal gotisk stil. Det här har vi stalaktiter i taket. Oj, kolla. Alltså blött här. Ja. Det droppar här från stenarna. Ser ni? Det är från gamla toalv här. Det är fängelsehålan. Ja. Kan jag försöka titta på den? Nej, men för fan, klättrar inte upp där. Nej, men tänk om du går upp skogen då. Skogen? Nej. Hur? Den står så svagt. Oj, oj, oj. Det är ingenting att se. Ja, vad bra. Det är en fängelsehåla. Nu vet vi att det är en fängelsehåla. Nu går vi ner. Det är en håla faktiskt. Ja, jättehåla. Kom igen nu. Sätt fötterna rätt nu. Usch. Ja, ja, ja. Nu ska jag gå ut igen. I solskenet. Jag tyckte det var lite fräckt. Alltså gamla trästockarna. Jag undrar hur gamla de här är. Om de är från 1500-tal eller 1200-tal eller... Det får man aldrig veta, men det är häftigt att så gammalt trä fortfarande finns kvar. Salen. Ja, rikssalen här. Ser ni hur riktigt det var? Ja, den var nog den stora salen, tänker jag.
Nu har vi inget tak här. Nu är det väldigt högt i tak här. Ja, ser ni? Så här måste man kunna ha gjort jättemycket olika beslut. Som alla kunde diskutera. Det här var så högt i tak. Ja. Jag vet inte. Vad sa du att det här hette? Jag tänkte att det här var kyrksalen. Kyrksalen? Ja, jag tror det. Eller det såg ut som det. Ja. Det fanns en kyrksal såg jag, men... Jag går in i kyrksalen nu. Ja, det ser ut som en kyrka. Det ser man ju där. Ja. Ser ni? Här kan man stå och hänga med en bira. Härlig vy liksom. Ja, eller det får väl bli nattvardsvin, tänker jag. Ja, det kanske. Ja. Nattvardsvin. Ja, det får det bli. Vad tog du vägen där? Jag här. Ja. Nu ska vi kolla inte där, vi ska kolla där. Det lilla hålet. Ja, det lilla hålet. Kolla här, kolla det lilla hålet. Ja, underbart. Nu har vi kollat på den här borgen. Som heter Stigeborgs slott. Ja, slottsruin. Så att vi fortsätter här ifrån någonstans. Morning, morning. Nu har vi vaknat ifrån mardrummen. Aha. Nej, det har bara skojat. I till ett otroligt vackert väder. Det är lite blåsigt, men solen skiner och vi tänker att vi utnyttjar väl den tiden. Ja, vi ska gå en sväng nu med en liten vandringsled här och kolla på den här, jag tror en häftig byggnad. En jättefin kyrka som vi såg förbi när vi gick här. Precis, som jag inte kommer ihåg vad den hette nu. Men... Gick här? Vad sa jag så för? Jag vet inte, vi åkte, men vi åkte förbi. Så ska jag säga. Så vi tänker att vi tar en promenad bort till den här kyrkan i det här fina vädret. Först ska vi slänga lite sopor. Ja. Och så ska jag låsa bilen. Ja, det blir bra. Ja, då kör vi. Vi ska gå på soporna nu. Det har ju bort en del bilar som har åkt härifrån. Det är väldigt väl ordnat här. Så ska ni åka på någon ställplats någon gång i framtiden så välj Stigeborg. Jättehärligt. Med lite burkar och flaskor. Men jag vet inte varför man ställer flaskan vid sidan om. Det står faktiskt burkar där bara. Jaha. Ajabaja. Tom and Sam Madeline, we found their way. Lost in nature's embrace, they felt alive. The worries and troubles began to die. With sunlight filtering through the canopy above, a symphony of birdsong, they fell in love. Hand in hand they walked on the mossy ground. Each step they took, a newfound sound. Oh, the whispering woods, a magical sight, where Thomas and Madeline found their light. Nature's serenade, the melody of peace. In the whispering woods, their worries cease. Fy fan vad gammalt, kolla. Det är som fnöske. Längst ner, ser ni, sillen. Ja, häftigt. Det är kul att de bevarar de här gamla kåkarna. Fast det är väl på sista versen kanske. Men har de stått i 400 år kan vi stå 100 år till. Ja, kolla kåkarna. Det är fina grejer. Vilka jävla fönster då. Ja. Så får de här utsikten. Jaha, nu har vi kommit lite närmare. Det är en liten rad kyrka. Ja, jättefin.
Det är spännande att man har dopfunder i den här. Ja. Mm. Själviks kyrka. Jättefin. Liten gullig kyrka. Ja. Med valvade tak och predikstolen är väl där. Ja. Med lite tak om det skulle regna. Så där, nu ska vi... Vad heter det för något? Jaha, vad heter det här? Utsikten. Utsikten, 200 meter. Och då ska vi gå in i någon typ av... Naturstig, blir det nu. Ja. Ingen hage. Men det är staket med stängsel som är elektriska. Mm. Så att det blir spännande. Jag kan visa den här kartan. Och det innebär alltså... Stegeborgsflingen är en del av Östgötaleden som går via Själviksborg eller Sjötorpet. Ja, ja. Men vi går upp hit då. Och ni vet ju, jag är så jäkla höjdrädd. Åh, fy Fabian. Kolla, vad rädd jag är. Vad kul du. Filmar du mig när jag filmar dig? Ja. Vad för konstigt. Ja, vi ska dit upp. Det är ju väldigt mycket lä här. Men det är bara för att det är, vi är bakom den här kullen. Så när vi kommer uppåt här så ska vi se vad som händer. Eller hur, Madde? Ja, då kanske det blir lite blåsigt när vi kommer upp, tänker jag. Ja. Men vi kämpar vidare. Har vi hittat platsen? Kolla. Fy fan. Vi är på toppen. Ja, det är helt sjukt. Vad är dåligt flås eller vad fan är det? Nej. Det är inget flås, men. Kolla här då. Mm, och violer. Kolla. De är lite olika. Olika färger alltså. Det heter symosviol. Men nu fick jag ett... Allt är bra. Glöm inte att trycka på prenumerera. Prenumerera heter det. Då funkar det bra. Och sen trycker ni på den här klockan också. För att då får ni upp det här när vi kommer upp med nya filmer. Så går det automatiskt ett litet pling till er. Så kommer det. Men nu ska vi fika. Följ med. Fy Fabian vad gött. Jag kan ta lite mjölk. Mjölk är bra. Mjölk är bra för håret, det vet du va? Skål på er! Skallerna här med det. Är det korna? Nej, det är någon mass. Mandariner med äppelfyllning ska vi käka. Kanske inte... Kanske funkar. Om man är uppe här på höjden. Nu har vi fikat. Så nu ska vi gå vidare. Här har vi en liten... Fan, där kunde vi ha... Här kunde vi ha fikat. Men det gick bra ändå. Men det visste ju inte vi.
vi kunde ha den här utsikten när vi satt och fika. Där. En ryggsäck och grejer. Första proppen. Hon fick dem som här. Jag tror de har den filosofin att låta träden bara ligga. Som naturen ska ta hand om själv. Precis. Var det? Mm. Vi är i kohagen. Vi är i kohagen, fast vi har inte sett några kor. Kossorna är inte ute än. De hoppar väl ut, ja, kanske det kan väl vara mitten på maj då. Det har varit så kallt. Kan man kanske gissa. Runt på något vis. Om man går hela slingan kanske den är inte med ändå. Ja. Han mår inte bra den där flaggan. Nej, den där. Han har blåst sönder. Det är en annan del av ställplatsen. Det är E-området. E-området. Jag ska läsa någonting om E-området. E2 privat. Aha, kolla. Det är som en egen altan med kök och grejer. Ja. Är det en bokningsbar den här platsen? Ja, en bokningsbar plats med lite utemöbler. Och. Men gud. Så har man lite putekök. Ja, det blir en fin plats. Ja, och en utedusch. Det är utedusch också. Ja, utedusch. Så fint. Men borta har vi ju platsen för tömning av gråvatten. Men även en liten automat för svartvattnet. Chemical toilets. Ja, man stoppar in en toalett där. Sen ser man vilken typ av toalett, ja, vad heter det? Bollar, eller? Ja, det finns, här finns det ju en för instruktion, så kan man skanna den där QR-koden, ja. Så får man instruktion. Väldigt liten text annars. Ja. Det är i alla fall de här toalettkassetterna. Stoppas in den där. Och så rengörs det och så fylls det på med en nytt medel. Ja. Ja. Så kan jag även tömma här då. Det funkar också. Ja, just det. Och det är miljövänligt. Mm. Nu är vi tillbaka. Nu är det dags för lite mat. Gå och käka lite. Ja. På Hamnkrogen här. Mm. Det blir intressant. Vi har varit där en gång förut, ja, fast det är nog ett par år sedan tror jag. Ja. Och då var det väldigt bra. Ja. Mm. Så att vi får se vad som kvällen har att erbjuda. Mm. Så att, ska vi dra vidare? Ska vi göra. Vi hörs.